Situationen är akut. Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen. Det som kommer kan vi inte ens föreställa oss. Barn och äldre dör först. Sirener kommer att ljuda oavbrutet, men ingen kommer hinna fram i tid. Förbjud torvbrytningen och återställ de jävla våtmarkerna. Vår hälsa är hotad. Själva grunden till hälsa är hotad. Som sjuksköterska kommer inte att kunna ge er någon trygghet. Vi kommer också drabbas av svält, vattenbrist, konflikter. Det kommer bara bli värre för längre tid att vänta. Vad väntar vi på? Förbjud torvbrytning. Återställ åkermarken.